Det hade snöat hela natten över husen kring Åsgränd. Gatorna låg inbäddade i mjuk nysnö och Pelle Svanslös låg och sov i den fridfulla tystnaden. Okej, det är nu det gäller. Koncentration, böjda knän. Ja, där är jag. Koncentration. Och så kör vi! Alltså, det duger inte. En annan borde ju klara, ja. Åtminstone 3 och 10. 3 och 10, vadå? Jag mäter, men var kom du ifrån då? Men vilken fart! Och utan skidor dessutom! Nej, jag kom genom stupröret. Jag bor där uppe. Jaha, ja. Jag bor på Frösön, ja. Jämtland. Frösöfrasse var namnet. Goddagens. Pelle. Hej. Du, har du varit i Jämtland? Åh, vilken natur! Och vilka backar sen då? Du, förresten, har du några goda tips på fina backar här omkring? Nej, jag åker inte så värst mycket skidor. Vad är det du säger? Åker du inte skidor? Då borde du börja med det omedelbumt. Det finns ingenting bättre. Du förstår, en sund själ, en sund kropp. En annan har varit distriktsmästare 3 gånger på skidor i Jämtland. Men så tränar jag också varje dag. Alltså det duger inte att ligga på latsidan. No sir, no sir. Du, häng på här nu så ska jag lära dig. Va? Ska jag hoppa? Ja men visst. Därifrån? Ja men visst, du vet, jag hänger på. Jag ska bara hämta extra skidorna. Häng på nu. Koncentrera dig bara. Andas in. Och så kör. Hur spritt språngade tokig, vad sysslar du med? Jag hoppade från taket. På skidor. Det är det löjligaste jag hört. Skulle du hoppa? Det var väl härligt det, va? Jättehärligt. Alltså det här är en sann naturbegåvning det. Det såg jag med en gång. Den här grabben, han är född med skidorna på, tänkte jag. Stå på belägg här nu, va? Skulle han ha hoppat från taket? Han har inte ens någon svans. Tror du inte han hoppade eller? Nej. Och förresten så är det inte sedvänja här i stan att prata med främmande innan man presenterat sig. All right. Frösefrasse är namnet. Tjenare. Vad är det för löjligt namn? Fraffa Fröffe, urlöjligt. Helt dumt, Föffe Fraffa. Frösefrasse är mästare i Jämtland på skidor. Han är jätteduktig. Och jättemärlig, tycker vi här på Åsgränd. Ja. Inte för att jag har lust att prata med han, men jag är Mans. Jag är finaste katten här omkring. Den allra finaste. Så nu vet du det. Hej då. De är lite sådär, men de är snälla innerst inne. Där fick han santering. Ja. Komma hit till Åskan och komma. Men titta där, vem har vi där? Är inte lilla Gullan? Hejsan. Hej. Hej Gullet. Hej. Ja. Lilla Sockertoppen, ska vi dra ner till Trisses på en fat mjölk? Ja, tack. Plåster Gullan och moi. Nej, ensamma. Nej, tack. Ha? Du, vet du vem det där är? Han med skidorna. Ja, honom ska du inte vara för. Jag har satt honom på plats. Rejält. Att de bara vågar hoppa från taket sådär. De är så modiga, både han och Pelle. Modiga? Svanslösa igen, den där hoppande hurtbullen. Mm. Stilig han också, vem han nu än är. Han är så stilig. Säg bara det. Vilken katt. Vilken... Men vänta, nu går de. Ja, tack förresten. Jag går gärna med till Trisse. Varsågoda. Mjölktoddy special. Med grädde. Det får bli mjölk för min del, tack. Måste tänka på formen. Ja, det borde somliga andra också göra. Den här...
Som har en så förträfflig form. En sån här mage får man inte gratis. Den kräver mycket jobb. Hejsan, hej, hej. Trisse, jag tror att vi ska ha en mjölktoddy till. Till fröken... Ja, vad heter ni? Ja, menar ni mig? Ja, Gullan heter jag. Frösefrasse, det heter jag. Åh, så stiligt. Vilket stiligt namn, menar jag. Jag är inte till närmelsevis lika stiligt som Gullan. Är ni skidåkare? Ja, är ni intresserad av skidåkning? Oh ja, jätteintresserad av skidåkning. Helt tokig i det är jag faktiskt. Måns, vill du också ha en mjölktoddy eller? Nej tack, jag tappade just aptiten. Och ni två håller snabbt handen.